Nej men hej, kom in. Kom in. Välkommen hem till mig. Det är så att jag alltid varit, jag sa mitt i maten, alltid varit lite inspirerad av Moberg, va? Ta en lunk, alltså. Men nu låter vi bryta något annat om det här och så går vi vidare och så ska jag berätta varför ni är här då. Varför ni har kommit. Det är så här att det är ju just mina patetiska ursäkter till texter i en liten bok, va? För att alla små jävla mongolider ska klara av att förstå vad jag skriver om i min antihumanitära konst. Så jag har då gått in i den dummaste idén någonsin. Vilket innebar för mig att, är det ditt vän eller? Att jag sa att jag skulle handnumrera alla kopior i mitt eget blod. Och du vet, 500 ex är ganska mycket, 1000 ex är ännu mer. Jag mår inte så jävla bra just nu rent fysiskt, men det är inte mitt fel utan det är ert fel, ni som vill ha den här jävla boken. Tack för att ni köpte den. For the last couple of days I've been hand numbering your copies of my book. The pretentious fucking idiot has made a book, eh? Yeah, the fit book. And I'm sorry in advance if they're gonna be a bit messed up, but that's not my fault. Yeah, the blood overall. Finally, I have bled some for you, our loyal fans, and I'm really happy to give a piece of myself for all of you who buys this book. But this is now officially the last copy, and I'm gonna make that one a bit special. So the one who buys this one is not only gonna get a fine piece of litteratur, kan man fan inte säga, för det är ett par jävla texter skrivna av ett jävla psykfall från Halmstad liksom. The one who gets this final copy is not only gonna get my blood, but it's gonna get my blessing. Per, om du ser det här, fortsätt med det du håller på med. Det är inte fel alls.